فاعلم أنه لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، idag ska بإذن الله تعالى tala om den viktigaste delen utav vår religion. Det är för att vår religion är byggt på ett antal pelare, och den första utav dessa pelare är den islamiska trosbekännelsen. Många muslimer idag, när de pratar om islam, så kanske de nämner trosbekännelsen till en början, bara kortfattat vad det är man ska säga, och sen så slutar de prata om det, och så börjar de prata om bönen, så börjar de prata om fastan, prata om olika former av akhlaq som finns i islam och så vidare. Och de stannar inte upp och talar om trosbekännelsen i sig och vad det är den här enorma bekännelsen betyder för oss muslimer och vad den innebär att vi ska göra. Därför tänkte jag att det är viktigt att vi ska tala om det idag, för att det här är ett stort ämne och det är ett väldigt viktigt ämne. Det kommer ändå vara kortfattat, trots att det är mycket man kan säga om det, så ska jag försöka kortfatta så mycket som möjligt. För att först och främst få oss att förstå vilken otrolig status som trosbekännelsen har i islam, så tänkte jag nämna 5 stycken utav de dygderna som trosbekännelsen har. Det första är att den här religionen i dess helhet är byggt på 5 stycken pelare. Islam är byggt på 5 pelare. Och det är de här 5 pelarna som håller upp den här religionen. Den första utav pelarna är trosbekännelsen. Och den pelaren i sig är grunden till de andra 4 pelarna, som är grunden till hela religionen i sig. Så trosbekännelsen är grunden till hela den här religionen. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt i en hadith berättad utav Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma: "Bunya al-islam ala khams: shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqam as-salah wa ita' az-zakat wa sawm ramadan wa hajj al-bayt." Att profeten sallallahu alaihi wa sallam sa att den här religionen är byggd på 5 pelare. Att bevittna om la ilaha illallah muhammadar rasulullah, att etablera bönen, att ge zakat och att fasta och att göra hajj. Och i vissa rapporteringar så nämndes hajj före fastan. Men hur som helst, den första som nämns i den här hadithen och även hadithen med Jibril, när profeten sallallahu alaihi wasallam frågade om islam, så nämnde han först och främst vittnesmålet om la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Så den här religionen, vår underbara, vackra, fina religion, är byggt på trosbekännelsen. Det andra som tyder på vilken enorm status shahada har, trosbekännelsen har, är att det första man ska kalla en person till, om man vill att en person ska bli muslim, är att man ska kalla den personen till trosbekännelsen. Därefter kallar man personen till att etablera bönen och sen därefter zakat och så vidare. Och det här är rapporterat i en hadith berättad av Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, att profeten sallallahu alaihi wa sallam skickade Mu'ad ibn Jabal till Yemen och sa till honom: "Innaka ta'ti qawman min ahli al-kitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah." Att du kommer komma till ett folk utav ahli al-kitab, så låt det första du kallar dem till vara vittnesmålet om la ilaha illallah och att jag är Allahs sändebud. "Fa innahum ata'uka lidhalik," om de lyder dig i det och de blir muslimer, så berätta för dem att de ska etablera 5 dagliga böner. Om de gör det, så berätta för dem att de ska ge zakat. Så det första man kallar en person till är trosbekännelse. Och det är det som är skillnaden med att en person går in i islam och inte går in i islam. En person som ger zakat men inte har vittnat om la ilaha illallah muhammad rasulullah har inte blivit muslim. Men genom att man vittnar om det så blir man muslim, även om man skulle vara tillkortakommande i vissa andra handlingar. En annan sak som tyder på vilka dygder la ilaha illallah muhammad rasulullah har, är att det leder till att man blir förlåten för sina synder om man lever upp till det sanna betydelse. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt: "Ma min nafsin tamut wa hiya tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah yarji dhak ila qalbin muqin illa ghafara Allahu laha." En hadith berättad av Ahmad i hans musnad, och Sheikh al-Albani säger att den är hasan. Så säger profeten sallallahu alaihi wa sallam: "Det finns ingen själ som vittnar inför dess död om la ilaha illallah muhammad rasulullah och det här, och att la ilaha illallah och att jag är
Allahs sändebud, det vill säga profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, och det går tillbaka till ett övertygande hjärta. Alltså hjärtat är övertygat med det här. Förutom att man kommer att bli förlåten av Allah subhanahu wa ta'ala. Så genom att man säger shahada och genom att man lever upp till dess betydelse med sann övertygelse, så blir man förlåten för sina synder. En fjärde sak som tyder på dess dygder är att det leder en person att komma in till paradiset. Profeten sallallahu alaihi wa sallam sa: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. La yalqa Allahu bihima 'abdun ghayru shakin fihima illa dakhala al-jannah." Jag bär vittnesmål om la ilaha illallah och att jag är Allahs sändebud. En tjänare kommer inte möta Allah subhanahu wa ta'ala med dessa två, la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, utan att man tvivlar gällande dessa två, förutom att man kommer komma in till paradiset. Och hadithen är berättad i Sahih Muslim. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har också berättat att la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, skyddar en person från att komma till helvetet. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Ma min ahad yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah sidqan min qalbi illa harramahu Allah ala an-nar." I en hadith berättad utav Bukhari så sa profeten sallallahu alaihi wasallam att ingen person vittnar om la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, med sanningsenlighet från sitt hjärta förutom att Allah subhanahu wa ta'ala kommer förbjuda den här personen för att komma till helvetet. Titta på trosbekännelsen och vilka dygder det har. Religionen är baserad på det. Det leder en person att komma in i denna religion, denna underbara, vackra, fina religion. Det leder en person till att bli förlåten för sina synder. Det leder en person att komma in till paradiset. Och det leder en person att skyddas från att komma till helvetet. Allt det här är dygder för la ilaha illallah, Muhammad rasulullah. En person kanske frågar, säger, vadå, räcker det med att man säger la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, måste man inte göra andra handlingar? Här nämns det ju att man kommer till paradiset, man blir skyddad från helvetet, man blir förlåten för sina synder. Om man säger la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, räcker bara det? Den personen som säger så här har egentligen inte förstått betydelsen utav och innebörden utav la ilaha illallah, Muhammad rasulullah. Och det är därför vi ska tala om det. För att vill vi få de här fem dygderna, och det är några utav de många dygderna man får utav la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, så måste man leva upp till den sanna innebörden utav dessa två vittnesmål. La ilaha illallah, Muhammad rasulullah består utav två delar. Dels la ilaha illallah och dels Muhammad rasulullah. Så jag kommer börja med att prata om la ilaha illallah. Vad betyder la ilaha illallah? Vi märker att när folk översätter la ilaha illallah till svenska så skiljer de sig ganska mycket i sin översättning. För att verkligen förstå vad la ilaha illallah betyder så är det viktigt att man känner först och främst till, eller två stycken viktiga saker man måste känna till. Och det är det du går tillbaka till, varför folk skiljer sig i hur de översätter eller hur de tolkar la ilaha illallah i dess översättning eller hur man ska implementera det och så vidare. Först och främst så måste man känna till vad ordet ilah, det står la ilah, vad det betyder. Al-Imam al-Muallimi, en av de stora lärda från, som levde för ett kort tag sedan, rahimahullah, han sa att okunskap om vad ordet ilah betyder leder till okunskap om den här, om vad la ilaha illallah, Muhammad rasulullah betyder. Den största utav de imamerna som har tolkat Koranen, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah, som levde för 1100 år sedan, som har skrivit en tafsir utav Koranen som är nästan 30 volymer lång. Han nämner i början av sin tafsir, när han ska tala om ordet Allah, som nämns i början av surat al-Fatiha. Så säger han att ordet ilah betyder ma'bud, alltså någon eller något som dyrkas. Och det finns ingen skillnad mellan araberna i den här betydelsen. Han var känd för sin otroliga kunskap inom arabiska. Och han var känd att han kände till vad de tidiga lärde har sagt. Han sa att araberna skilde sig inte åt att ordet ilah betyder någonting som dyrkas. Det vill säga, det betyder inte en skapare, utan det betyder någonting som dyrkas. Och det finns ingen meningsskiljaktighet i den här frågan. Så de andra åsikterna som senare har nämnts utav vissa personer,
Det har inte en grund i vad de tidigare araberna har förklarat det här ordet med och vad de tidigare lärde har förklarat det med. För Imam Ibn Jarir som levde för 1100 år sedan sa att det finns konsensus i den här frågan. Och även stora lärda inom det arabiska språket som Ibn Faris, Ibn Sida, Al-Zabidi och andra har nämnt den här förklaringen. Och det har även rapporterats flera utav tidigare lärda som Ibn Abbas har rapporterats ifrån den här förklaringen, därför rapporterats från Mujahid och andra. Som man säger alltså, det finns ingenting som dyrkas förutom Allah. Men det är någonting mer som måste förklaras här. Vadå det finns ingenting som dyrkas förutom Allah? Ska man säga att det inte existerar någonting annat som dyrkas förutom Allah? Vi märker ju att vissa människor dyrkar profeter, andra dyrkar rättfärdiga människor. Vissa människor dyrkar djur, kossor som man gör i Indien. Vissa dyrkar statyer. Så vi som muslimer förnekar inte det här, att det finns andra som dyrkas. Men vi som muslimer förklarar att man säger la ma'buda bi haqqin illa Allah. Det finns ingen gudom som dyrkas i sanning förutom Allah. Så la ilaha illa Allah betyder att den enda som är värd att dyrkas är Allah subhanahu wa ta'ala. Och det finns många verser i Koranen som tyder på den här betydelsen. Det som de tidigare lärda har nämnt. Till exempel att Allah subhanahu wa ta'ala sagt ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهُ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. Detta för att Allah subhanahu wa ta'ala, han är sanningen och det de åkallar vid hans sida är falskhet. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ. Och din Herre har beslutat att ingen får dyrkas förutom honom. Och Allah subhanahu wa ta'ala har sagt وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Att Ibrahim alaihissalam, han sa till sin pappa och sitt folk: jag är sannoliken fri från det ni dyrkar förutom den som har skapat mig, för han kommer att vägleda mig. Och det här som han sa, det vill säga att jag är fri från det ni dyrkar förutom den som har skapat mig. Det säger la ilaha illallah faj'alaha kalimatan baqiyatan waj'alaha kalimatan baqiyatan. Att Allah subhanahu wa ta'ala har gjort det här till en mening som finns kvar bland hans avkomma. Det vill säga att jag är fri från det ni dyrkar förutom Allah subhanahu wa ta'ala. Och de lärda har förklarat att den kalima som nämns här, det är la ilaha illallah. Och Allah subhanahu wa ta'ala sagt قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ. Säg, han är endast en gud. Han är endast en som är värd att dyrkas. Och jag är fri ifrån det som ni sätter vid hans sida. Och Allah subhanahu wa ta'ala sagt i surat al-Baqarah فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Och den som gör kufr bit-tagut, alltså förnekar de falska gudarna och tror på Allah, alltså man förnekar de falska gudarna och tror på Allah, har hållit fast vid det starkaste repet. Och de lärde har förklarat att urwat al-wuthqa här betyder la ilaha illallah. Betydelsen, man tar avstånd från de falska gudarna och man tror endast på Allah. Och Allah subhanahu wa ta'ala har sagt قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهِ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا. Säg, o bokets folk, kom till en mening, en kalima, som vi båda kan vara överens om. أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهِ. Att vi inte ska dyrka någon vid Allah subhanahu wa ta'ala sida och vi ska inte ta någon, vi ska inte göra kyrk med honom. Alla dessa verser som nämns här och många andra verser tyder på att betydelsen utav la ilaha illallah är att ingen gudom är värd dyrkan förutom Allah subhanahu wa ta'ala. Trots det så märker man att vissa personer när de frågar som vad la ilaha illallah betyder, så säger de att det inte finns någon annan skapare förutom Allah. Det stämmer att det inte finns någon annan skapare förutom Allah, men det är inte betydelsen utav la ilaha illallah. Och varför är det så farligt att tolka la ilaha illallah på det här sättet? Därför att de personerna som levde på profeten sallallahu alaihi wasallams tid, som han gjorde da'wa på,
Quraysh som ledde i Mekka och även de andra araberna som var runt omkring, de trodde att det bara fanns en skapare, men de dyrkade andra vid Allah Azza wa Jalls sida. Det finns många verser i Koranen som tyder på att de bara trodde på en skapare, som att Allah Azza wa Jalla sagt: "Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulun Allah." Om du skulle fråga dem vem det är som skapade dem, om du skulle fråga dem, det vill säga politisterna i Mekka, vem som skapade dem, så skulle de säga det är Allah. Många verser tyder på det här i Koranen. Att de trodde att det bara fanns en skapare, men de hade dessa statyer och rättfärdiga personer och jinner. Och vissa dyrkade till och med solen och månen och så vidare, för att de försökte komma dessa närmare. Försökte komma genom dessa närmare till Allah subhanahu wa ta'ala. Så att vi är syndande personer, vi kan inte dyrka Allah subhanahu wa ta'ala direkt, så vi dyrkar dessa statyer för att komma närmare Allah. Och det var därför det uppstod meningsskiljaktigheter mellan dem och folket i Mekka. Och folket i Mekka förstod att la ilaha illallah, de var ju araber, de förstod vad la ilaha illallah betydde. Så de förstod att när profeten sallallahu alaihi wasallam kallade dem till att säga la ilaha illallah, så betydde det här att de inte skulle få dyrka någon annan vid Allah subhanahu wa ta'ala sida. Det var därför de vägrade att säga la ilaha illallah. Det var just på grund utav att de förstod innebörden utav det här. Därför har subhanallah Sheikh Muhammad al-Wahhab sagt att subhanallah, hur vissa personer är mer okunniga om la ilaha illallah än vad Abu Jahl och Abu Lahab var. Vissa personer som tillskriver sig islam idag är mer okunniga om betydelsen av la ilaha illallah än vad Abu Jahl och Abu Lahab och de Quraysh, kuffar från Quraysh som ledde på den tiden, var. För han förstod betydelsen och de förstod betydelsen och innebörden, men de vägrade att acceptera det. Så trosbekännelsen består utav två pelare. Dels att man ska ta avstånd från allting som dyrkas vid Allah subhanahu wa ta'alas sida. Man riktar ingen form utav dyrkan till någon annan än Allah. Man åkallar inte någon annan än Allah. Man går inte till någons grav och ber till någon som är död. Man ber inte till jinner, man ber inte till änglar. Man ber inte till profeter, man ber inte till rättfärdiga människor, man ber endast till Allah subhanahu wa ta'ala. Man slaktar inte till någon annan än Allah. Och andra former utav dyrkan, det här får endast riktas till Allah subhanahu wa ta'ala. Så man tar avstånd från all form utav dyrkan, så riktas till någon annan än Allah, och man dyrkar endast Allah. Och det här är någonting som lär oss att vara uppriktiga i våran dyrkan. Att vi inte vill nå ut med någonting annat med våran dyrkan, förutom att vi ska göra Allah Azza wa Jal nöjd. Därför är la ilaha illallah en grund till all form utav dyrkan i islam. För bönen är baserad på la ilaha illallah. Vi dyrkar bara Allah. Fastan är baserad på la ilaha illallah. Zakat är baserad på la ilaha illallah. Att man är god mot sina föräldrar är baserad på la ilaha illallah. Att man är god mot sina släktingar, att man uppfostrar sina barn, att man är god mot sin man och sin fru och så vidare. Allt det här går tillbaka till la ilaha illallah. En sak som dock är viktigt att man känner till är att det fanns folk på profeten sallallahu alaihi wasallams tid som sa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, och de kommer vara i den lägsta delen utav helvetet. Och det är hycklarna. Allah subhanahu wa ta'ala sagt: "Innal munafiqina fi ad-dark al-asfali min an-nar." Sannoliken så är hycklarna i den lägsta nivån utav helvetet. Trots att de säger la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Och det finns även andra bevis i Koranen och Sunnan som tyder på att vissa personer kommer att säga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, men de kommer ändå att komma till helvetet. Och det finns bevis som tyder att den som säger la ilaha illallah kommer komma till paradiset. Hur förstår vi de här bevisen? Är det så att bevisen går emot varandra? Absolut inte. Bevis som finns i Koranen eller bevis som finns i Sunnan går inte emot varandra. Men man måste ena deras betydelse genom att se hur man tolkar de här bevisen, hur man tolkar de här bevisen. Och de lärde har förklarat det här med att la ilaha illallah, det gynnar en person om man lever upp till de villkoren som har nämnts i Koranen och Sunnan. När man läser olika ayat
om la ilaha illallah. Eller man läser olika hadither om la ilaha illallah, så har de nämnts tillsammans med olika villkor. Okej? Okay? Att tala om villkoren för la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, eller la ilaha illallah, det är ett omfattande ämne. Jag tänkte bara nämna dem kortfattat, så man förstår att det finns olika villkor i ämnet och man kan ha en annan påminnelse som bara handlar om dessa villkor, hur vi ska leva upp till dem, de olika bevisen för dem och så vidare. Det första villkoret som man måste ha för att la ilaha illallah ska gynna, det är att man har kunskap om dess betydelse. Man ska inte bara säga la ilaha illallah utan att man förstår vad det betyder. Att bara säga det som en ramsa utan att man förstår någonting. Man säger till en svensk borta i Sverige till exempel, säg la ilaha illallah. Han säger la ilaha illallah och går vidare. Han vet inte ens vad det betyder. Det här gynnar inte personen. Utan man måste förstå vad dess betydelse är. Och som vi nämnde, dess betydelse är att man inte får dyrka någon vid Allah subhanahu wa ta'ala sida. Andra villkoret är att man ska vara övertygad om dess mening. Det räcker inte bara att man känner till dess betydelse. Till exempel att en person är islamolog. Om man studerar, man känner att jag känner till exakt vad la ilaha illallah betyder i det arabiska språket. Jag känner till vilka verser i Koranen som tyder på det. Vilka hadither från profeten sallallahu alaihi wa sallam sunnah som tyder på det. Det här räcker inte. Utan måste vara övertygad om dess betydelse. Och man ska inte tvivla om det. Och ett annat villkor som den lärde har nämnt är att man är uppriktig när man säger det. Inte som hycklarna. De säger det för att visa upp sig för andra. Och de trodde inte på det sanna betydelsen, utan de gjorde det på grund av olika världsliga anledningar. Så kunskap, övertygelse, uppriktighet. Och att man är sanningsenlig när man säger det, så att man inte ljuger. Sanningsenlig från sitt hjärta och sanningsenlig med sin tunga. Samma sak med hycklarna. De talade inte sanning när de sa det, utan de ljög. Ett femte villkor de lärde har nämnt är att man ska ha kärlek till la ilaha illallah. Man har kärlek till Allah subhanahu wa ta'ala. Och man har kärlek till la ilaha illallah och vad det innebär. Det här är också en form. Det här är också ett villkor som har nämnts i Koranen och Sunnah. Och ett sjätte är att man accepterar med ens hjärta vad la ilaha illallah medför i ens liv. Man accepterar med hjärtat att när jag säger la ilaha illallah så betyder det att jag ska särskilja Allah subhanahu wa ta'ala i min dyrka. Jag ska dyrka Allah azza wa jalla. Inte bara säga det, jag säger la ilaha illallah. Folk går på demonstrationer och skriker la ilaha illallah. Och när det kommer väl till kritan, hur mycket är det de praktiserar la ilaha illallah? Utan la ilaha illallah är någonting som vi accepterar med våra hjärtan. Och vi förstår vilka följder det har i våra liv. För att la ilaha illallah är nyckeln till paradiset. Och det sista villkoret som de lärde har nämnt är underkastelse. Till innebörden utav la ilaha illallah. Man accepterar det med hjärtat och man underkastar sig de bestämmelserna som la ilaha illallah medför. Vilket är att man ska be, att man ska fasta, att man ska ge zakat och så vidare. Det här är saker och ting som medförs utav la ilaha illallah. Visst, vissa personer kan vara tillkortakommande i olika bestämmelser och fortfarande räknas som muslim. Men man ska fortfarande ha en vilja att underkasta sig till alla de bestämmelser som finns i islam. Och att man ska underkasta sig innebörden utav la ilaha illallah. Så man ska ha kunskap, man ska ha övertygelse, uppriktighet, sanningsenlighet, kärlek, acceptans och underkastelse. Har man dessa sju villkor, så som ni förstår, så är en helt annan sak än att bara säga la ilaha illallah med sin tunga. Får man med alla dessa villkor och verkligen praktisera dem i sitt liv, så kommer man leva upp till innebörden utav la ilaha illallah. Det här var kortfattat om innebörden utav la ilaha illallah. Gällande Muhammad Rasulullah. Betydelsen utav det är att man bär vittnesmål om att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam är den sista utav alla de sändebud och profeter som Allah subhanahu wa ta'ala sände till mänskligheten. Allah azza wa jalla har sänt sändebud till alla nationer som det står i Koranen. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا نَعْبُدُ اللَّهَ وَنَسْتَعِينُ بِالطَّاغُوتِ. Jag sannolikt sänd till varje nation sändebud som kallade sitt folk till dyrka Allah och håller borta från de falska gudarna.
Det sista utav alla dessa sändebud och profeter var profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vi tror på honom. Vi tror att han är det sista sändebudet. Att han verkligen var sänd från Allah azza wa jall. Och vi älskar honom. Och vi har honom mer kär till oss än alla andra människor. För det är han som har kommit med denna religion till oss. Och visat oss den raka vägen. Med Allah azza wa jalls vägledning. Men ska man leva upp till den sanna betydelsen av Muhammad Rasulullah, så är det inte bara någonting man säger med sin tunga och säger jag tycker om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jag vittnar om att han är Allahs sändebud, utan det finns vissa saker som det medför. Och vissa av de lärde har nämnt 4 stycken punkter som man ska komma ihåg. Första är att man lyder honom i det han har beordrat. Om profeten sallallahu alaihi wasallam har beordrat oss med någonting i sunnan, så ska vi lyda honom i det. Om det är obligatoriskt så ska vi göra det. Om det är sunna så är det bra att man gör det. Det vill säga, om det är rekommenderat så är det bra att man gör det. Man ska hålla sig borta från det han har förbjudit. Om det är haram så ska man helt hålla sig borta från det. Det blir obligatoriskt att hålla sig borta från det. Är det makro, förhatligt, så är det bäst att man håller sig borta från det. Om man ska tro på det han har berättat om. I profeten sallallahu alaihi wa sallam sunna så hittar vi massa hadither som handlar om Allah azza wa jalla, om hans namn och attribut. Det handlar om änglarna, det handlar om paradiset, om helvetet, om domedagen, om saker och ting som sker i framtiden, saker och ting som har skett innan och så vidare. Är det någonting som profeten sallallahu alaihi wa sallam har berättat om, så tror vi på det. Så vi lyder honom i det han har beordrat. Vi håller oss borta från det han har förbjudit och vi tror på det han har berättat för oss. Och det fjärde saken som de lärde har nämnt är att vi endast dyrkar Allah Azza wa Jal med det han har kommit med. Så när vi ska dyrka Allah Azza wa Jal, så är det enda sättet vi kan dyrka Allah i enlighet med hans sunna. Vi kan inte hitta på ett eget sätt. Man får inte hitta på religiösa innovationer. Bid'ah i islam. Det här är förbjudet. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt kullu bid'atin dalala och kullu dalalatin finnar. Alla innovationer är villfarelse och varje villfarelse är i helvetet. Så man får inte hitta på religiösa innovationer i islam och nya former av dyrkan, trosläror eller liknande. Utan vi dyrkar endast Allah subhanahu wa ta'ala i enlighet med det som har kommit i Koranen och profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallams sunna. Om man har levt upp till dessa 4, att man lyder honom i det han har beordrat, håller sig borta från det han har förbjudit, bekräftar det han har berättat om och man dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala i enlighet med det han har kommit med, så har man levt upp till ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Så första delen utav shahada, la ilaha illallah, det tyder på uppriktighet och att vi endast dyrkar Allah. Muhammadan Rasulullah tyder på att vi ska dyrka Allah subhanahu wa ta'ala i enlighet med profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sunna. Och det är dessa 2, uppriktighet och följa profeten sallallahu alaihi wa sallam sunna, som är de 2 villkoren för att varje handling ska accepteras. Våran bön kan aldrig bli accepterad förutom med uppriktighet och att vi gör det enligt med sunnan. Våran fasta kan inte bli accepterad förutom att vi gör det med uppriktighet och enligt med sunnan. Våran zakat kan inte bli accepterad förutom med uppriktighet och att vi gör det enligt sunnan. Våran hajj kan inte bli accepterad förutom med uppriktighet och att vi gör det enligt sunnan. Och alla andra handlingar kan endast bli accepterade om vi gör det med vad? Uppriktighet och att vi gör det enligt med profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sunna. Det här är de 2 villkoren till de resterade handlingarna. Och det är därför la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, är den viktigaste utav alla pelarna. För det är grunden till de andra pelarna. Och det är grunden till varje handling som vi gör i islam som de lärda har nämnt. Det här är en kortfattad påminnelse gällande la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Må Allah subhanahu wa ta'ala öka oss i kunskap och förståelse i vad innebörden av la ilaha illallah Muhammad Rasulullah är. Och att vi fortsätter att studera och lära oss om det här. Det här kan vi studera om i lektion efter lektion efter lektion och läsa flera böcker om det. Det här var bara en kortfattad påminnelse för att ge en inblick i det här stora ämnet. Må Allah subhanahu wa ta'ala öka oss alla i kunskap. Allahumma amin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah.